Så får det bli. Nu kommer man på fest hos mig på lördag. På lördag? Ja, varför inte? Jaha! Jag borde kanske göra en skriftlig inbjudan. Jag kanske har dålig hörsel. Det här är nog universums första fest som är ett fiasko innan den ens har börjat. Kolla här istället. Jag tror jag löser det. Så, elektricitet här. Och elektricitet här. Nu. Det fungerar! Jag visste det! Min tidsmaskinen fungerar! Den här masken har blivit 30 år på bara några få sekunder. Nu. Jag löser på alla dina problem. Men Anton! Anton är ju död! När alla bra idéer har brunnit upp, då får man tyvärr lita på Åke. Har du sett att det där fungerar? Ja, jag är duktig själv. Inte riktigt som jag vågar det här. Okej, skyddsmassan här. Men tänk om det händer något. Nej. Här blir man inte 18 år då. Perfekt. Och enligt mina beräkningar bör det bli 18 år inom 30 sekunder. Då är det bara gå upp till Rebecka och Rolla. Resten sköter jag. Okej, vi gör det. Rebecka. Åh, Hon är så söt. Och tidsmaskiner. Välkommen till framtiden. Menar du? Jag måste göra matteläxan. Hej då. nu är det nog bäst att sluta. Med en burk vapenfält och ett par docksigns. Tidigare ikväll inträffade något historiskt här i vår lilla stad. Vi har fått in uppgifter om